Snart ska det delas ut ett alldeles nytt pris för i år, barn- och ungdomslitteraturpriset. Och då kommer jag som svensk naturligtvis att tänka på Sveriges kanske mest älskade författare Astrid Lindgren. Tänk att över hela världen läser barn och vuxna om Karlsson på taket, Barnen i Bullerbyn, Mio min Mio. Det kanske sitter någon just precis nu i Paraguay och läser om Nils Karlsson Pyssling. Mm. Och nu ska vi nog en gång få stifta bekantskap med någon av Astrid Lindgrens aller mest kända figurer och universer. Och i den anledningen så är det förfärligt hyggligt att önska välkommen till en legend i nordisk musikliv. Allerede i 1966 lagde han plata Jazz på svenska sammen med Jan Johansson, och det är han som står bak nästan alla Astrid Lindgren melodierna. Så nu ska vi si välkommen till Georg Riedel i samspel med Norsk Opera och Ballets barnkor. Mm.